som har skall få, den som inget har, den får inte nej, det vet var och en. Vad gör att ha ett överflöd när barnet i sig som tar är stark, den som inte tar, han är svag, ja visst, det vet var och en. Somliga lever i fattigdom, men barnet i sig är rikedom. Vad är fel, vad är rätt, att på något